This is Sled Tracks TV, presented by Sled Tracks. Hej vänner! Välkommen till Sled Tracks TV. Som ni vet så befinner vi oss ju just nu i Kanada och provkör Skidos 2025. Idag har vi varit ute och provat de uppdaterade trailmodellerna. Häng med på den här episoden så ska ni få se det senaste som har hänt. En riktigt stor uppdatering till år på trailsegmentet är ju den nya framvagnen. RAS RX. Här har man utgått ifrån racingframvagnen som vi ser på banorna för att kunna ta kurvorna så bra och stabilt som möjligt. Som ni ser nu när jag sitter bredvid den så är spindeln betydligt högre än vad den har varit på föregående modeller. Förutom att spindeln är betydligt högre så är både övre och nedre armen uppflyttat. Och det här är för att du ska få på armarna en flackare vinkel. I kombination med det så man även ändrar infästningen till dämparen. Så den här så ser ni faktiskt att när skotern står så är den planare. Vanligtvis så brukar man säga att A-armarna har en lutning neråt. Men här har man gjort om geometrin helt och hållet för att få mer plan än vad det var föregående år. Och det här gör, nu när vi var ute och kört idag, så känner du när du kommer att ta kurvan att skotern vill inte alls niga på samma sätt. Innerskidan som man tendens att släppa i kurvan när du kör aggressivt. Med den här nya RAS RX-framvagnen så ligger skidan verkligen på plats. När jag stannade och var och kört den här idag så smällde jag faktiskt in i en grop. Jag trodde att jag hade krökt den övre armen. Så jag pratade med teknikerna. Men Skido har gjort det medvetet. Man har böjt upp den övre armen för att kompensera för att få det funka med de nya lite längre dämparna. För annars hade det bottnat. Så för er som kör de här, bli inte lurade. Den övre armen är faktiskt lite uppåtböjd. Sen något som jag uppskattade jättemycket på de här. Det är de nya skidorna de har. Det är en helt annan köl. Det är större ytor som tar i snön. Så idag har det varit ganska isigt att vara kört med mycket lös snö på. Men trots det så har det varit ett jäkligt bra grepp. Och det är kombination med den nya kölen. Och sen även som har gjort skidan bredare så att den ska bära upp bättre. Och de här komponenterna sammantaget gör att du har fått en snabbare maskin nu. Eller du har inte fått en snabbare maskin. Men du har fått en maskin som du kan göra snabbare med. De nya skidorna gör att du har bättre styrförmåga. Den här känslan att det kan slita och vara nervös i styret är helt och hållet borta på den här. Och framvagnen i kombination med dämparna gör att även vid tight kurvtagning när du kör fortare så hålls skidan nere på plats. Så att det här känns som att det här kommer bli ett hett alternativ för ledfantasten till kommande vinter. Kollar vi nu även på Backcountry XRSen så kommer ju den med en stor nyhet till nästa år. Den släpps nämligen med turboutförande. Och vi vet ju att den här motorn går inte av för hacker. Vi har varit och kört den idag, mestadels efter led men även lite ospårat. Och den är ju brutalt rolig att köra. Och 39 tums framvagnen som kommer släppas i Skandinavien tror jag kommer att passa våra åkare som handen i handsken. Inom en väldigt snar framtid så kommer vi att släppa en episod ifrån Skidos showroom. Där har vi fokuserat på alla 2025 och vi har gått lite mer in mot mountain-segmentet. Det får ni absolut inte missa. Tack för att ni har sett på den här episoden. Kom ihåg att följa oss på sociala medier. Instagram, Facebook, givetvis på sledtracks.se, sledtracks.no. Stay tuned, det kommer mer här från Kanada.